Johanna Alm, ni lyckas vinna mot Lingen med 2-1 här. Och det var väl kanske oväntat att det skulle bli så här jämnt, eller vad säger du? Jag hade inte så jättemånga förväntningar, men sen sist liksom. Vi var beredda på en tuff match, och speciellt med forwardsen då, att de är mycket snabba. Så det var vi beredda på, men ja, det blev tufft ändå. Men just att komma igång nu efter så att säga uppehållet här, var det tufft att så att säga få igång kroppen igen? På sätt och vis. Vissa av oss har ju spelat lite under uppehållet nu. Med gott hjärta och lite sådär. Men ja, det skulle jag säga. Lite svårt att komma igång. Men vad är det som gör att ni vinner trots allt då med 2-1? Det är ju de här matcherna som är viktiga att vinna också, med tanke på att ni vill gå upp kanske ett steg också. Ja, mycket är väl inställningen skulle jag säga. Att vi inte ger upp. Och sen skapar vi många chanser och till slut så sätter den sig. Ja, det var Maja Ödman där som fick in bollen. Hur kände du där, och trodde du kanske att ni skulle dra ifrån ytterligare, eller hur var känslan? Ja, med tanke på att vi hade så många chanser i matchen så kändes det som att vi hade ett övertag. Och ja, det kunde ha blivit fler matcher. Men hur viktigt är det att vinna en sån här match tycker du då, liksom med tanke på att vi har ju en härlig höst. Superviktigt är det verkligen. Och det är skönt att gå ifrån så här, när det är vädret är som det är. Bollen studsar mer än vad man tänker sig. Ja, det är riktigt skönt, verkligen. Nu är det lite, nu är det lite härlig svensk sommar igen. Ja, precis. På riktigt, så. Nu är man van. Men hur ser du på höstsäsongen här nu, som sagt? Det är ju ni och Tranåstorp är väl just nu i alla fall som är där uppe i toppen. Hur kommer det gå? Jag tror på oss, absolut. Men vi måste komma upp i mer i nivå än vad vi har gjort idag. Och det tror jag att vi kommer göra. Lycka till. Ja, tack så mycket.